Muskin. Eriksson. Skjuter, ja. Pucken eller, och det är mål. Eriksson gör mål för andra matchen i rad. Och ja, det börjar ju egentligen med ett litet misstag i Boråszon där man inte får ut pucken. Blir kvar. Eriksson skjuter ju ett väldigt avigt maskerat skott här. Ja, han tittar inte. Han bara skickar iväg den och Braulin ser inte riktigt var pucken tar vägen. Nej, och ja, får väl egentligen säga att det är ett litet misstag från Braulin, va? Ja, det får vi ändå. Saarinen Eks vill ha pucken framför mål, men istället får... Oj, fint! Jättefint spelat. Vi har 1-1. Ja, vilket mål. Ja, men Eriksson som får pucken fint, ta in den, vänta in och lägga en jättesmart passning ner bakom vallaren till andra Eriksson och hitta ny yta i slottet och stänker dit 1-1. Jättefint. Sökte Savlakti, men Eriksson har istället senaste målskytten i matchen. Oj, vilket mål! Hur hittar han den luckan? Jättefint. En individuellt fin prestation, men egentligen börjar den här i mittzon. Det är Juxiala som tappar puck och ska finspela lite till Savlakti. Men spelet vänder och Eriksson gör... Fint. Ja, bra passning. Oj, fint spelat. Ja, jättefint. Oj. Det är ju Berdikov som slår den öppnande passningen över till... Han löser det jättebra från egen zon. Och... Ja, jättefint. Jättefint hockeymål. Och vi har 1-3 på tavlan. Jag kan stoppa Frås anfall i mitt zon, men fortsatt med pucken här. Oj, vad fint mål. Han gör det, Eriksson. Från egen zon upp genom hela. Och det, alltså det går ju inte speciellt fort heller, men Nybro-spelarna får inte tag i honom och han vandrar förbi både 1, 2, 3 spelare innan han sätter dit den. Jättefint av Eriksson, men... Han får Svensson pucken över till Andersson, sökte man. Ah. Och där har vi 5-1 och definitivt spiken i kistan. Ja, det var ett bra spel till slut. Man hade tålamod och... Ja, ett jättebra powerplay av Borås som skapar flera chanser, farligt. För bild här så är det Lyxjalla som blir lite uppjagad, men... Där får Lyxjalla en mål bara för det. Ja, det var det som behövdes. Ja. Ja, 2-5. Ja. Dryga 5 minuter kvar. Pelamo som hittar Lyxjalla som inte gör några misstag därifrån. Borås vinner teckningen. Skickar in. Oj. Vilket mål! Ja, 6-2. Släckte de den lilla gnistan som fanns kvar. Ja. Ja, det är otroligt mål igen faktiskt. Det är nummer 55. Theo Agnes Vedva som är inlånad